Ja, det är byggbranschen, för jag gillar att vara utomhus och jag gillar att jobba med kroppen och jag gillar friheten. Jag fick ett erbjudande från Veidekke att jobba ute på E20 och jag tog det. Och jag ångrar mig inte och jag trivs bra. Det bästa med att jobba på Veidekke är ju kollegorna, och vi har kul och vi kommer bra överens och vi har bra flyt. Jag jobbar som betongare och jag armerar och jag läser ritningar och gjuter. Och är med och bygger form ibland om det behövs. Även ställning. Jag är vuxenlärling. Så jag har avslutat mina teorifrågor och nu har jag 3 år som kvalificeringstid. Och efter de här 3 åren så är det ett gesällprov som ska göras. Och när det är färdigt så blir jag fullbetald betongare. Vi gillar att jobba med kroppen och jobba utomhus och jobba med goda kollegor. Så hade jag definitivt rekommenderat byggbranschen.